Vad är det någonstans nu? Över sjön. Över skogen här nu. Är du hög på det? Tittar ni på? Han tittar på rom. Vad har du för? Hade ni gult på näbben? Ja, men hade en. Svärtan har väl grå näbb? Svärta. Alltså svärta. Var det en lom? Är det lomhörd? Ja, jag tror det. Tre tog emot skulle ju suttit jävligt.